Hejsan alla tittare och välkommen till denna topplista av 10 spel till Nintendo 64. På den här listan har jag begränsat val genom att välja ett spel från olika spelserier. Och vilka som kommer med på listan kommer här. Nummer 10. Blast Corps. Rares första spel till konsolen som utvecklade flertal spel för Nintendo under åren. I detta spel ska man demolera byggnader och andra hinder för en självstyrande bil med radioaktiv läckage som går inte längre att styra. Det är ett mycket utmanande spel där man använder olika fordon och robotar i varje uppdrag. Blast Corps har många stora miljöer och bra bakgrundsmusik. Nummer 9. 1080 Snowboarding. Släpptes 1998 som blev omtyckt av spelkritiker som blev en trend för andra spelutvecklare att producera snowboardspel. Detta spel spelade jag första gången i en tävling i en leksaksaffär som jag tyvärr inte vann men skaffade spel senare som jag ansåg vara utmanande. 1080 Snowboarding har många utmanande nivåer för en eller två spelare där det gäller att komma först i mål eller utföra många trick för att samla poäng. Nummer 8. Wayne Gretzky's 3D Hockey 98, uppkallad efter en av tidernas bästa hockeyspelare. Marknaden för hockeyspel var mer öppen till skillnad idag där EA Sports, Acclaim, Midway och Konami släppte spel till Nintendo 64. Till skillnad från andra spel kan man här välja att spela med olika storlekar på rinkar, 3 eller 5 utspelare och välja simulering eller arkadläge. Det här är bland de bästa hockeyspel som jag har spelat och finns även med i min topplista av hockeyspel. Nummer 7. Super Smash Brothers. Det första spelet i serien där Nintendos figurer medverkar i ett fightingspel. Till skillnad från andra spel i genren går det här ut på att slå ut sin motståndare ut ur spelplanen. Det här blev det bästsäljande spelet inom fighting och en av de bästsäljande spelet till Nintendo 64 som såldes i över 5 miljoner exemplar. Sedan dess har spelserien släppts till varje Nintendo-konsol som har utökats med flera spelbara figurer och även figurer från andra företag. Nummer 6. The World Is Not Enough. Baserad på James Bond-filmen Världen räcker inte till som släpptes 2000, ett år efter filmens premiär. Spelet följer mycket av filmens handling med några få undantag där Bond bland annat räddar gisslan i en tunnelbana i London när han jagar en person som ligger bakom en detonation av en bomb. Intressant fakta om The World Is Not Enough är att man använder imitatörer som gör rösterna förutom R som i filmen spelas av John Cleese. Eurocom som utvecklade spelet producerade James Bond-spelen GoldenEye 007 från 2010 och år 2012 släpptes 007 Legend som blev företagets sista spel. Nummer 5. WCW NWO Revenge.
Wrestlingspel baserat på numera nedlagda företaget WCW som var vid den tiden stora konkurrenten till WWE som då hette WWF. Jag brukade vid den tiden titta på WCW Monday Night Show på TNT som var en filmkanal som visades på kvällstid och programmet visades på fredagar. Spelet innehåller många kända wrestlare som Lex Luger, Macho Man Randy Savage, Sting och Hollywood Hogan, mer känd som Hulk Hogan. Den har dessutom häftig musik som spelas i matcherna och en häftig inledning när man startar spelet. Nummer 4. Banjo-Kazooie. Ytterligare ett spel från Rare där man styr björnen Banjo och fågeln Kazooie som måste rädda Banjos syster Tootie som har blivit kidnappad av häxan Gruntilda som vill ta hennes skönhet. Det här blev en av Rares storsäljare till konsol med över 3 miljoner sålda exemplar som hämtade inspiration från Super Mario 64 där spelen samlar på något som låser upp öppna världar för att möta spelets boss. Nummer 3. GoldenEye 007. Baserat på filmen GoldenEye som hade premiär 1995 och spelet släpptes 2 år efter filmen som betraktas som bästa spelet baserat på en film. GoldenEye 007 blev historiskt för sin grafik, spelupplägg och uppdragsmål som måste uppfyllas. Det blev dessutom populärt för multiplayer-läget där spelarna delade skärm och gjorde first-person shooter-spel populärt för spelkonsoler. GoldenEye 007 såldes i 8 miljoner exemplar som är tredje mest sålda spelet till Nintendo 64 efter Super Mario 64 och Mario Kart 64. Nummer 2. Perfect Dark. En spirituell uppföljare till GoldenEye 007 som också använder samma spelmotor med förnyade funktioner. Bland annat kan man använda 2 funktioner av ett vapen som till exempel en pistol som kan skjuta 1 skott eller skjuta några skott i taget. Annat som man inte har i GoldenEye 007 är långa sekvenser och röstskådespelare. I Perfect Dark tar man rollen som kvinnliga agenten Joanna Dark som spionerar på företaget Datadyne som planerar att kidnappa USAs president och har kontakter med utomjordingar som kallas Skidar. Spelet var bland de spel till Nintendo 64 som krävde expansion pack för att kunna spela kampanjläget. Senare år efter att Rare blev uppköpt av Microsoft släpptes Perfect Dark till Xbox 360 och finns även med i samlingen Rare Replay till Xbox One med uppdaterad grafik. Nummer 1. The Legend of Zelda – Ocarina of Time. Det första spelet i serien som använde 3D-grafik. Det här spelet längtade jag väldigt mycket sedan den utannonserades vid den tiden. Detta spel spenderade jag och mina bröder mycket tid att utforska, lösa pussel, prata med olika figurer och besegra bossar. Spelet blev mycket omtyckt av spelkritiker och spelare som anses vara en av tidernas bästa tv-spel. För mig är det bästa spelet i Nintendo 64 och bästa spelet från 1990-talet. Vad tyckte ni tittare om denna lista? Vilka spel till Nintendo 64 är era favoriter?
Kommentera gärna och se gärna också mina andra topplistor här på YouTube. Hej då!